Tjena YouTube! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så att jag får bara loota de nya chestsen, eller lådorna som heter Bunker Chest. Och det är de här feta superduper lådorna. Det är det enda jag får ta mina vapen ifrån. Jag hoppas ni kommer gilla videon. Och gillar ni det jag gör och vill supporta mig, då är det bara tumme upp videon, subscriba och använda Creator Code Kebab i itemshopen. Så hoppar vi in i videon. Ni får det fett bra. Vi ses. Hej. Ja, ska vi köra bara loota de där nya lådorna? Är det någon som vet vad de lådorna ens heter? Alltså, har de något speciellt namn? Innan hette ju de bästa lådorna Epic Chest. Och sen Henkman-lådor. Men nu finns ju inte Henkman-lådor. Men nu har det kommit några superduper-lådor. Vad heter de ens? Eller det är ingen som vet. Jag tänker ändå att vi behöver ha Chuck. Kebbelådorna. Chuck Norris. Heter de Bunker Chest? Är vi helt hundra på det då? Så det är de enda jag får loota då alltså. Kör vi. Bara loota superduper-lådorna. Jag måste googla detta. Bunker Chest. Va? Ska det finnas 20 Bunker Chest i Fortnite? Det är det sjukaste jag har hört. Det finns ju hur många som helst. Okej. Bara loota Bunker Chest. Och enligt en källa här så ska det finnas en Bunker Chest där. En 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 där. Och där. Och där. Och en där. Och en där. Och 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 det ska vara 20 stycken totalt. Så vilken börjar jag med? Det är ju frågan. Hur stor spawn rate är det på de här? Jag har hittat en sån låda en gång. Under alla dagar som har gått nu på säsong 6 har jag hittat en gång. Det känns som att det är 0% spawn. Nej, vi börjar hoppa här. Här ska det ju vara någon. Är det 25% bara? Är vi helt hundra på det? Jag vet ju inte exakt var de här ligger, om de ligger där. Men jag antar att det är i det huset, eller? Kan någon verifiera det? Oh-oh. Han fick första slaget. Nej, han fick andra slaget. Det här är ju en string sniper. Utan tvekan. Haha. Jag fuskar. Var det fusk? Var det fusk? Nej. Var det inte fusk? Alla tycker ni? Jag får ju egentligen inte göra det. Men eftersom det känns som det var en string sniper. Helt ärligt. Ni vet ju hur lätt det är för folk att string sniper mig. Han landar på detta huset. Och istället för att gå luta så springer han efter mig hela vägen dit. Eller hur? Han sitter fortfarande och spektatar mig. Det där var 100% en string sniper. Så att, ska vi köra att den killen inte var fusk? Men jag får inte använda detta vapnet länge. Är det fair? Vad sa vi nu då? Var det okej? Var den killen okej för mig att döda eftersom det var en string sniper? Är det det ni säger? Det var alltså en okej kill att göra. Men var hittar jag nästa? Här borta ska det ju vara en låda där typ. Jag känner att jag behöver gå och ta den. Det finns även en i Steamy. Men jag vet det fasiken vad jag hittade den i Steamy. Har ni hittat någon speciallåda ens någon gång? Alltså alla som kollar på detta. Har ni någon gång själva hittat en speciallåda? Alltså en superduper chest. Som jag sa innan, jag har hittat det en gång. En endast liten gång har jag hittat det. Så det känns ju inte så här jättelång spawn. Eller stor spawn rate. Här borta ska det i alla fall vara någonstans. Någon av er kanske vet exakt var den ligger. För jag har ingen aning. Den ska ligga någonstans här. Men jag börjar bli lite orolig. Jag börjar bli lite orolig att den kanske inte är så här. Var ska denna ligga? Where am I supposed to be? Är det någon vet? Ute på stranden. Okej, så har jag inte sett den nu så är den inte här. Eller är den uppe på den här kullen? Ska den vara här eller? Eller är den där kanske? Nej. Jag antar att den inte finns. Har jag kollat på rätt ställen? Vi ska ha en superlåda där va? Exakt där förresten. Här någonstans ska det ligga en superlåda. Är det någon som vet var den ligger då? Så ni kan guida mig. Let's go. Let's go for gold. Här ska det vara en låda. Exakt här någonstans. Exakt här. Alltså jag, antingen kollar jag på fel. Eller så finns det inga lådor. Ska den ligga exakt här någonstans eller? Ja, fanns väl ingen här heller då. Vad har vi mer kvar? Alltså det sista är retail. En låda ska vara typ där. Vi kollar den. Det är typ sista lådan. Det här är vårt sista hopp. Annars är det kört. Det här är vårt sista hopp. Det här är vårt sista hopp. Om du är ensam.
tänka på. Det här är vårt sista hopp. Det är vårt sista hopp. Allihopa. Ska det vara en låda här eller? Eller är jag lite fel? Och jag kan se på bilden så ska den vara här. Men jag ser ingen. Det finns 20 sådana här lådor. Jag börjar undra om jag ens kollar rätt. Det ska finnas en i retail med dock. Vi kollar där med snabbt. Det ska finnas en. Kan det vara i detta gula huset? Här inne kan det finnas en. Nej, det är lootat. Ja, det här är kört. Vi avslutar det här. Hej då. Gick inte. Jag är ledsen. Hej då, killingen. Ja, det var ändå lika bra. Okej, så det är 25% att lådorna ska vara här. Och enligt min bild så ska det finnas en superlåda här. Men nu ser jag att här är fullt med folk så att vi kanske ska ta och tänka om. Då ska det vara en superlåda typ här. Är detta korrekt allihopa? Är det en korrekt beräkning av mig att det ska finnas en superlåda precis här utanför? Här någonstans. Really? Här är någon. Är den där och kanske där någonstans? Här någonstans. Min första kill kanske. Min första kill. Jobba. Ja då, där har vi han. Första killen för denna challengen. Bara loota bunker Jonsi-lådor. Easy P. Eller just det, där är en stream sniper också. Ja ja. Men första legita killen. Vad är denna lådan? Är det någon som vet? Det känns inte som någon här inne på streamen vet vad lådorna är. Alltså jag ser inte exakt vad de ska vara, men alltså, really? Ja, här finns ingen i alla fall. Fan med. Dock så ser jag här på min bild att det ska vara en superlåda exakt där uppe. Är det långsökt att åka hela vägen dit? Eller ska jag go for it? Är det för långsökt eller ska jag go for it? Ja, det känns väl som det måste vara en go for it, eller? Det är långsökt. Det kommer ta 100 mil att köra dit. Men vi kör. Är det någon som är högre level än level 62? Det här är inte bra. Jag slår på bensan. Yes, soppa torsk, soppa tork. Åh, men det här båda inte gott. Kolla, där har vi toalettgubben. Den har jag lootat. Bara den. Jävlar vad det gnisslade på någonting. Var det min båt, bil som gnisslade? Här uppe ska det ju vara en, tydligen. Någonstans här uppe. Är det någon som vet exakt var? Där har vi den. Första Bunker Jonsi-lådan. Och det blev en P90. Då är det det enda jag får använda. Jag sa ju det. Det finns alltid tro, hopp och kärlek. Nu ska jag dock långt. Den här harpunen får jag bara använda till att fiska med. Okej? Okay? Det här är bara en fishingvänligt vapen. Okej? Okay? Ingenting annat. Jobba, jobba, jobba. Just det, jag glömde ställa en fråga. Allihopa. Dagens fråga är. Vilket vapen kommer jag vinna med? Av alla vapen man kan få ur de här Bunker Jonsi-lådorna. Superduper-lådorna. Vilket vapen tror ni jag vinner med? Ni får välja ett. Väljer ni P90 nu för jag har en P90. Då skulle jag säga att ni safear. Då är ni lite chicken McNuggets. Jag skulle säga pump. Jag tror på pump. Okej, ni får säga P90 också. Men vad kan man få? Man kan få P90, pump, RPG. Är det de tre man kan få? Kan man inte få till exempel en Legendary Bow? Eller något sånt. Här har vi en här framme. Är jag redo för att gå på han? Jag känner mig redo. Scar. Okej, Scar. Scar, pump och P90. Är det det enda man kan få? Och RPG. Ja. Okej, så då har ni något av det. Bow. Kan man få bow? Är det någon som vet att man kan få bow? Ja. Nej. Okej. Det är blandade åsikter där man kan få bow. Men. Så det ni kan gissa på det är antingen pump, Scar, P90 eller RPG. Och eventuellt bow då tydligen. Som vissa säger att man kan få. Men det är inte spikat i sten. Det återstår att se. För jag tror inte att jag vinner denna första. Eller? Har vi några one-shot believers? One-shot believers. Det räknas väl som en one-shot. Eftersom detta är mitt andra game. Men första gamet så körde jag ju bara runt och letade efter lådorna. Vad fan, här är ju en! Oh shit! Han är performance mode. Jag ser ingenting. Jag ser men va? Nej, jag ser ingenting. Jag ser ingenting i stormen. Nej, det blev ingen one shot. Finns det en superlåda där i det huset, eller? Exakt det huset.
Men jag fattar då inte var den är. Nej, den är inte här inne. Ash! Train sniper. Ska vi se här. Weeping. I Weeping ska det ju vara någon. Typ här. Alltså, är det den ni menar? Och var ska den vara någonstans då? En vanlig låda. Nej. Den finns inte här. Skulle den egentligen varit i källaren här då? Har vi en string sniper. För döda string snipers. För döda string snipers med mitt vanliga vapen. Rakt i facet. Slänger vi dem. Ja, det är jäkla string snipers det här. Det är jäkla string snipers. 7 hours later. Där är den igen. Alltså denna lådan. Ooh, pump. Där har vi den. Oh my god. Denna lådan borde jag åka till hela tiden. Den här har varit 100% i. Denna lådan som är här. Där har vi pumpen. Så, äntligen efter 100 år har jag hittat den. Var det någon som trodde på pump? Stig framåt. Ni som trodde på pump. Vilka är ni? Ja, vad trodde jag på? Gjorde jag någon röstning egentligen vad jag trodde på? Jag vet inte som jag gjorde det, men jag trodde ju pump. Men jag vet inte, jag kan ha glömt sagt det. Men jag tänkte ju pump i huvudet. I så fall, om jag vinner med denna så har jag mig rätt. Okej. Uh-oh. Han har en superduper pilbåge. Men kom då. Kom med mig istället för att stå på 100 mils avstånd. Jag kommer inte banga en fight. Jag kommer gå för fighten. Så länge du tar dig till mig. Så länge du tar dig till mig. Så är jag på för slåss. Jag vet att jag kommer kläpa dig. Så. Du är cracked. Och nu då? Vad ska du göra? Så, du är död. Var det lönt att gå på berget? Ha? Var det lönt att gå på Chuck Norris? Nej, nu kommer någon annan. Hade han grejer? Han hade typ inga mats, eller va? Oh, shit. Han satte mig rakt i skinkan. Rakt i blöjan. Ja, du då? Vad vill du? Jag har 300 mats. Ska du verkligen också gå på mig? Vi ska långt. Antingen får han gå på mig. Eller så behöver vi dra. Och nu är jag lite sandwichad. Känner jag här. Springa lite. Så. Springa lite. För jag kommer bli sandwichad. Jag har typ inga mats. Och jag har inga shields heller för den delen. Jag har 0 shields. Nada. Han jagar mig. Uh-oh. Minis. Så. Samla på mig så mycket som möjligt. Ska långt alltså. Alltså kolla detta svettet då. Här är någon bakom mig nu. Ja. Jag pallar inte stå och skjuta och fightas i denna zonen. Kan inte jag hugga sönder dem? Jag har noll mats. Jag har noll mats, jag ser ingenting. Jag ser ingenting. Alltså jag ser ingenting! Jag ser absolut nada. Det är därför jag hatar att stå i denna jävla stormen. Jag ser inget, kolla. Det är sjukt hur de kan ha gjort så här. Åh, jag hatar det. Shit alltså, är man tvungen att ta på performance mode? Det är sånt, alltså det är, så kan de inte göra Epic Games. Fattar de väl? De kan ju inte göra någon sån här svettinställning så att alla som har performance mode ser i stormen. Medan alla de som faktiskt vill kunna njuta av spelet att det ser lite bra ut inte ska se någonting. Oh my god, det är fan 100% i denna. Alltså de needsen kommer ut ur den kistan. Innebär det att jag får använda dem då? Det lär du göra. En skarre, hur långt kommer man på det egentligen? Jag behöver typ gå dit där. Där finns en låda. Så här nere kan det också vara en till superlåda. Nej, här är ingen. Var ska superlådan vara här nere? Den har jag missat nu 2 gånger. Nej, vi skiter i den då. Vi skiter i den. Dock så är jag sugen på att ta laman. Nej, någon har tagit laman där precis. Där var laman. Alltså borde han vara någonstans
Uh-oh. Nej, nu är jag på väg ut från zonen. Jag har lovat mig själv att aldrig slåss i stormen. Jag borta av någon. Ja, oh, han har en bow. Han har sett mig i den frågan. Vill jag ens ta han? 17 pers kvar. Han är så lasrad. Han är död. Första killen. First blood. Ja, vad vill du då? Du har en bakom dig. Tack så mycket. Tack för att du skjutsade mig in till stormen. Du har en bakom dig dock. Akta nu bakom dig, kompis. Du har en precis bakom dig. Han är 2 HP. Jag får ju slänga mina nades. Okej. Där har vi den. Och där, oh, där du en. Va? Okej. Okay. Nice. Och vad har vi här? En, ja, nu kommer denna frågan igen. Får jag använda impulse bow allihopa? Att inte göra damage med. Jag antar det är snart det hugget i sten att jag får göra det. Ja, det får jag. Okej. Okay. Nice. Det är legit. Jag får inte träffa någon med det. Skulle jag träffa någon med den så är det bara liva. Det här är bara för movement. Och kanske skjuta ut någon ur zonen. 10 pass kvar. Där är någon där borta. Känner mig dock lite så här rädd för att ha bara en scar. Ja, där har vi en till. Vad fan händer? De hinner ju inte ens reagera. Eller va? Kill nummer 3. Så jäkla bra aim kan jag väl inte ha. Så de inte ens hinner reagera. Kolla. Där har vi en. Är det en bushcamper? Är detta en bushcamper? Han är precis som mig. Åh, han är så lasrad. Åh, nej. Amen. Jag failade 2 gånger med den. Fy fan. Precis, jag skulle pusha på. Åh, rip. Det där var verkligen rip. Det där var så rip. Jag ville ju go for it. Okay, han jobbar sig uppåt där. Vad gör vi allihopa? Oh, ett dropp. Ser ni att det är 3-3-3? De tror droppet. Så det är en där uppe och så är det någon som har tagit droppet då, antar jag. Oh, någon är cracked. Här är det. Endgame. Åh, han är... Åh, han är så cracked. Och där inne har vi sista. Vi har väggen. Okej, han var där uppe. Jag har 33 333 mats. Fan. Okej, vad vill han här då? Oh, shit. Håller han på med? Kan han hoppa igenom allt? Okej. Det är ett svett. Det är ett svett. No cap. Ett svett. Oh my god. Jag vill upp och skicka mig själv. Jag vill upp och skicka mig själv där. Oh my god. Jag flög ner till 10 HP. Oh shit. Woo. Alltså hade jag dött och fall damage där. Fattar ni vad jag hade gjort då? Då hade jag huttat den här vattenflaskan rätt in till köket. Pladask. Men där har vi den. YouTube och Twitch. För bara luta. Bunker. Bunker Jonsi-lådor. A.k.a. Superduper Mega Superlådor. Det blev en Scar som hade rätt. Så tog ni Scar så hade ni rätt. GGVP. Tumma upp videon. Så ses vi.